Det här blir min sista sketch på väldigt länge, för nu är min energi helt slut. Det är så här nämligen, jag ska iväg på hemligt uppdrag. Och då behöver jag er hjälp. Jag behöver lite swish, varmvatten, för att jag behöver bada. Duscha tycker jag är äckligt, det gör ont på huden när det kommer vattendroppar och det är så. Jag behöver bada. Och sen behöver jag bensin. Så om det är någon som kan swisha bensin och varmvatten till 0708 219956, för jag ska iväg på hemligt uppdrag. Jag kommer ta bilen i min ensamhet. Jag kommer köra långt, cirka 60 mil, och utföra underverk. Min framtid kommer att avgöras i skedet av 30 mil. Sen ska jag hem också. Men som sagt, jag behöver bensin. Inget annat. Äta, det struntar jag i. Så bensin, men framförallt varmvatten, så att jag liksom kan lägga mig i ett bad. Så att 0708 219956, bensin och varmvatten, så jag kan bada i bensin, så jag blir riktigt, riktigt ren, så jag inte luktar kiss och bajs och gamla hudavlagringar och gammal unken och sådär överhuvudtaget. Så kan ni hjälpa mig med lite det? Till bensin, till ett hett och varmt bad, och vatten till bilen, så jag kan åka 60 mil. Eller var det tvärtom? I alla fall. Ja, men det varmvatten är det viktigaste, så att jag inte luktar så fruktansvärt illa. Jag kanske till och med behöver tvätta kläder. Det behöver man väl göra någon gång om året. Jag missade i jula, så det kan ju vara bra nu. Ha det bra. Var snälla mot varandra. På återseende. Kanske. Det beror på vad som händer på mitt hemliga uppdrag. Men då måste jag ju alltså ha vatten i tanken och bensin i badet. Ja. Ja, men så. Tack så jättemycket. Viktigast är i alla fall vatten. Varmt, hett vatten. Ja. Hej då.